Jag heter Massa Söderström och jag är på den här produktionen bildproducent. Och du har gjort det ganska länge om jag har fattat saken rätt. Ja, jag har mer, inte kontinuerligt, men jag har ändå hållit på med bildproduktion sedan 86 började jag. Då har du varit på lite olika platser och spelat in. Ja, det kan man lugnt säga. Men hur funkar vår lokal som ju används till alla möjliga olika saker just för inspelning? Sådär. Ja, och då vill jag säga att den, i och med att den är så stor så då finns ju alla möjligheter. Mm. Oftast är ju ytan det som begränsar den. Framförallt det här att vi kan köra in bussen i lokalen. Vad är liksom din absolut viktigaste uppgift? Mm. Då är det att vara en coach och en lagledare och få hela, alltså det är ju inte bara jag, det är ju fotografer, det är ljud, det är assistenter, det är studioman, det är programledare, det är en massa människor som ska kunna jobba tillsammans för att nå målet. Mm. Och lyckas man med det, då blir mitt jobb väldigt, väldigt lätt. Jag var ju militär en gång i tiden, innan jag halkade in på TV, och där lärde man sig hur man ska få saker och ting att funka. Då krävs det att man liksom får med sig alla på tåget. Mm. Och alla känner sig delaktiga och det är exakt samma sak i TV-branschen.